Nu har vi lämnat Ria Guadiana. Vi ankrade före bron som går mellan Spanien och Portugal. Så när vi lämnat Portugal. Igår kväll hade vi en jättetrevlig skaldjursmiddag. Vi har plockat razor clams, ostron och musslor när vi var i Culatra. De hade vi med oss och käkade igår kväll tillsammans med en annan svensk båt, Beyond. Och i natt har det varit stökigt, vind mot ström. Vinden kom från norr, strömmen kom från söder. Båten la sig på tvären kan man säga, heter det på skånska. Tvären. Och kedjan väsnades där på natten. Nu sticker vi därifrån och siktar på Mazagon. I förra avsnittet besökte vi ön Culatra på Algarvekusten där vi fick en kort lektion i ostronodling. Jag glömde säga det, det var väl en 3-4 dagar sedan som Alf slutade snusa. Visst är han duktig? Ja, det är han. Ja, det är han. Det är matdags. I Mazagon blev vi uppropade av Port Control och uppmanades "Do not drop your anchor". Ankring var tydligen inte tillåten där och vi hänvisades till marinan. Då har vi lite militärövning här i Golfo de Cadizbukten. Vi är ett par stycken båtar som blivit uppkallade att gå 5 distans utanför kusten. Och här blåser det 5 knop. Så vi har spirat genuan och kör lite wing on wing. Så det slår och det dönar och det låter. Men vi har varmt och skönt. Solen skiner. Hur har du det? Inte jättemysigt när det slår så här. Dönar det inte härifrån så snart kanske det dönar från land. El practico militario. Om inte den hoppar av nytt så var det faktiskt en... Det är tång. Det är en bläckfisk. Ja, det är en. Hur ska du få upp den nu då? Tajgran var den. Ja. Jag tycker på upp den här. Ja. Det är någon sorts makrill eller något jag vet. Häng nu kvar där, snälla, snälla. Ska jag hämta sprit här då? Ja, men är det inte någon liten makrill? Eller är det någon liten tonfisk? Vi får ta den här appen, du vet. Den ligger alldeles stilla nu. Vi behöver döda den. Ja. We need to kill it, darling. Ja. Men det fixar vi nog. Mm. Och idag, den 17 maj. 18 maj. Har vi fått fisk nummer 2 faktiskt. För vi fick i Sverige, när vi hade varit iväg några veckor, fick vi en sån näbbgädda. Näbbgädda, ja. Och nu, 11 månader senare, fick vi fisk nummer 2. Mm. Så är det. Grattis! Tack. Här utanför fiskar de. Chipiona.
Det är en sån här fishing hotspot. Och här har vi en fishing hotshot. Alf säger att det är ingen tävling. Men där är Beyond som startade någon timme efter oss. 2 timmar eller något. 2 timmar efter oss. Så snart så startar vi motor. Men det är ingen tävling. Jag får ju gratulera till fiskegängen. Karin blev sugen, hon har tog fiskat här men vi har inte haft. Vi har kommit fram till Rota. Norr om Cadiz. Ja, det här nu får du ta till vänster där så har du råfisk. Jag vill mest smaka. Ja, här ligger en stor bit här. Jag tror här är. Så jävla gott. Ja, så fin alltså. Men det kommer att vara en benrad i varje filé sen. Det är helt okej. Ja, så gott. Vi sitter och suger i oss tonfisk på skalet. Är den god? Lite soja och wasabi på det här. Vi avbryter vårt ordinarie program för en uppdatering på vad 1 års långsegling har kostat detta långseglarpar. Nu är vi i Hässleholm, du får titta in i kameran. Ja, nu är det klart. Ja, du kan inte bara sitta och titta på mig. Nej. Nu är vi i Hässleholm och det är i november och det börjar bli kallt. Och vi har flugit hem för att vaccinera oss. Har vi gjort. Ja, vi har varit hemma i 3 veckor. Bland annat. Träffa Åker barn och tillbaks. barnbarn. I december, ja. Och så ska vi summera första året. Och första året var ju från maj till maj. Du ligger lite efter med filmerna. Ja. Shame on you. Och ja, hur var första året då? Det var äventyrligt. Jaha. Det var jättekul. Mm. Och komma till nya ställen hela tiden. Och det var jättebra. Ja, jag tycker det var roligt. Utmaningen för mig var att vi hade inget mål. Vi bara seglade. Jag var tvungen att veta vart vi skulle, men vi skulle ingenstans. Vi skulle bara bortåt. Ja, vi skulle bara neråt. Men det har vi tränat på. Och du hade aldrig koll på var vi var heller. Nej, det har jag fortfarande Det inte. höll jag. Ja, nu är vi i Hässleholm. Ja. Sitter vi på Hässleholmsgården. Ja. Ja. Och sen tänkte vi skulle sammanfatta första årets ekonomi. Ska vi göra? Vår målsättning var ju klara oss på under 200 000 Ja. per år. Just det. Men Så blev det inte. så blev det inte, nej. Utan första året kostade 250 000. Ja. Och småsummorna här kan man ju se sen på skärmen. Men det som är väl lite sådär, hamnavgifter 40 000. Livsmedel 65 000. Men nu är ju för sig öl och vin och vi handlar ju rätt mycket mat. Vi äter mycket, det syns på oss. Ja. Så det är 2 tunga poster. Sen har vi båtunderhåll och båtinvesteringar. Det var faktiskt, det är ju nästan, alltså det är 85 000 första året. Och det blev förvånad att det blev så mycket. Men det är... Dingen. Ja, det är dingen och det är rullen där framme. Så båtinvestering, det vi kallar för, alltså egentligen dyrare reservdelar. Men sen har vi då alltså båtunderhåll över 36 000. Där är lite diverse skit. Glödlampor och putsmedel och shampoo och you name it. Men det är smått skit. Rostfritt kostar väl en del om vi har köpt något sånt. Småskruvar och sånt, det blir en del.
skruvar. Ja. Vi har inte kört rostfritt. Nej. Nej, inte rostfritt, men rostfria delar menar jag ju. Ja. Nej, men det är 36 000 på egentligen diverse skrös. För det är ju nästan 3 000. Det är 3 000 i månaden. Mm. Men det är några större poster som vi har gjort då på det. Ja, men det ligger på båtinvesteringar, 50 000. Ja. Så att... Jo, men det... Sen har vi ju, alltså första året så la vi 200 spänn på glass. Ja. Det ska vi jobba med år 2. Ja, det måste vi göra. Få upp den kostnaden. Det ska vi nog kunna göra någonting med. Kläder, men skor och sånt. Ja, det är slutet på året. Då hade jag inte handlat på ett helt år. Då var jag värd lite nya kläder. Ja, så det har vi lagt 2,9 första året. Och det är även gymnastikskor för att ut och gå. Ja. Men där var jag lite trött på att gå i samma laser, så där fick jag faktiskt. Ja. Sen drivmedel. 11 och 3. Det är inte så mycket att säga om. Det tycker jag. Det har nog till och med lite mindre än vad vi hade förväntat oss. Ja. Restaurang. 10 000. Det är knappt en tusenlapp i månaden. Ja, vi har ätit ute 2-3 gånger i månaden ungefär. Så genomsnittet på 12 månader per månad. Ja, 21 000 ungefär. Så det är väl egentligen, det är helt okej. Det är helt okej. Ja, och vad var det roligaste då? Det roligaste? Vad var det roligaste? Oj. Den enskilt roligaste saken? Ja, nu har du ställt mig på pottan. Ja. Jag vet inte. Jag kan inte säga vad det roligaste var direkt. Ja, men det var väl, jag vet inte. Det var jätteroligt när vi väl hade delfiner simmandes bredvid Första gången vi såg delfiner? Var jag uppspelt då? Ja, det var du. Ja. Det var ni också? Nej, det var jag inte. Det var ju roligt. Ja, det var roligt. Det var faktiskt roligt. Sen är det väl roligt varje gång man kommer till ett ställe. Alla jävlar filmar delfiner och blir så uppspelta. Ja. Men jag tyckte det blev så. Första gången vi såg delfiner. Det faktiskt häftigt. Första gången. Sen tröttnar man på det. Och så varje gång vi kommer till ett nytt ställe så tycker jag ju om att filma. Och för att det är så exotiskt i mina ögon. Tidvattnet var roligt. Tidvattnet är spännande. Häftigt. Häftigt fräckt. Ja. När det skiljer så mycket. Det är häftigt. Ja. Och sen år 2, vad ser vi fram emot då? För då ska vi fortsätta. Nu vet ju vi vad vi har gjort år 2 egentligen. Alla är det 4 månader in. Vi vet ju redan det. Ja, 4 månader in, 5 månader. Vad vi har gjort i somras. Ja. Men det blir mycket filmer från Balearna. Ja. Och sen så åker vi hem och tar lite semester hemma i ett par månader. Vi ligger stilla här nu i Torrevieja i Spanien. I vinter, ja. Och sen så ska vi fortsätta till våren. Då vi på oss igen. Och det pekar väl åt in mot vidare inläggs med spanska kusten och franska rivieran och upp där. Ja, vi får se. Ja. Vad är det värsta med att segla så här? Det är inte komma i land och kunna röra på sig. Att jag vill komma i land. Ibland blir vi fast på båten, speciellt när vi lägger till ankars. Och det är väldigt mycket väder, mycket vågor och vind när vi ligger ankrade. Och man vill komma i land för att komma ifrån gungningarna. Det är lite jobbigt. När det blåser mycket vågor så vill inte jag lämna båten, för då är jag rädd att det ska hända något. Precis, då är du rädd att båten ska blåsa iväg. Ja. Och det har den inte gjort ännu. Nej, men det är bara för att vi har vaktat. Men då är det bra med supp. Det går ju ändå att sitta på en supp och det går att suppa in i land. Ja, man kan ta dingen alltså. Ja, men en supp är mycket enklare att styva undan. En vinge kan man inte alltid dra ensam heller. Ja. Inte vår vinge. Och sen har det varit lite halvkast första året. Inga av våra barn har kunnat komma och hälsa på oss på grund av covid. Det trodde vi ju. Hoppades att de ville komma och hälsa på lite. Så det har inte varit så mycket besök därifrån. Så vi får ju gå liksom umgås med våra barn. För de har ju saknat oss. Otroligt mycket har de saknat oss. De stod nästan på led där på kastet när vi landade där. Nästan. Men de var inte där, men vi har försökt jaga rätt på dem under de här veckorna. Och vi har successivt har vi nu lyckats träffa dem allihopa. Ja.
tillbaka till ordinarie program. Ja, vi ligger i Rota. Ja, det skulle blåsa 8 knop i natt och var lite halvlugnt ändå, men jag ligger på 18-20 knop. Så nu är vi trötta på detta. Har vi gungat så här hela natten? Ja, nej, men Sen klockan 1. det är klockan 1, ja. Så har det... Oj, så har det gungat. Och där borta ligger Björn. Det kommer alltså från sydost. Rakt på oss. Så vi la oss här för 2 nätter sedan. Och då passade det. Men när vinden vände så passade det inte längre. Men det tänkte inte vi på. Och där ligger de och guppar. Oj, det är segel, ser jag. Ja, men det här har tagit loss. Ah, ja. Men vänta en stund till vi ser att de gungar på. Där nu så börjar de gunga. Så här ser det ut i Rota när det blåser från sydost. Rakt in i bukten blåser det. Så vi har inte skydd. Vi kan gå fram på oss också och filma när kättingen den åker upp och ner som ett jävla igen. Så här ser det ut. Här tog vi upp ankaret frivilligt och vågorna höll på att ta knäcken på oss. Vi flyttade in i marinen. Ja, mitt i skjutfältet här så har vi siktat en sköldpadda. Vad söt. Och det han av där. Och eftersom vi går för motor var det rätt så lätt att vända. Och hälsa på den lille killen. Eller tjejen. Men du var fin. Hejdå! Sen simmar han in till Cadiz. Där de smäller. Riktigt läskigt är det när de smäller här. Jag förstår inte riktigt vad det är som händer. Vi har inte blivit anropade av att vi är i skjutfältsområde som vi blev utanför Mazagon. Och ja, det smäller här lite då och då. Men vi fortsätter. Månad 12, 11 000. I princip inga hamnavgifter. Det var livsmedel på 5 000 kronor. Övrigt på 2,9. Ja, men jag har skrivit vad det är för något också. Ja. En dammsugare och en supp. En begagnad supp, ja. Det är ju ingenting ju. Nej. Det är bara småsummor, men det blir 11 000 av det. Mm. Men vi låg till Ankars. Så bara man gör det Ja, så precis, kommer precis. det ner. Så Ja. kan man ju ha hula baloo för resten. Ja. Mm. Det blir ju bara så.